Åker fram på Mattisson. Dusan Juric. Och testar skott därifrån! Och det är 3-0 för Halmstad. Vilket underbart fotbollsmål! Signerat Dusan Juric. Har ni sett? Ja, det är nog svårt att få en bättre träff än vad han får där. Den seglar bort i bortre krysset. Det är helt underbart att se.